den här dikten av Anna Brodsky fick jag utdrag av Alexander och gör en svensk översättning av. Jag tror det funkade någorlunda, men det får ni avgöra. Några beröringspunkter till Regina Derjeva. Djupt underifrån våra skorpor viskar oceanerna mjukt, drivande, redo att dras in i en tidvåg, inväntar blott den tillitsfulla blicken, längtar att bli rörda av den taktfulla beröringen, den känsliga omfamningen, det kraftfulla ljudet, en påminnelse. Vakna till ur dina drömmerier. Se här det bordet. Havet ryter. Väck mig. Jag kan söka mig själv i många olika ansikten. Checka in och ut från främmande flygplatser, berg, öknar, många stränder. Ändå i dessa rum upptäcka endast mitt eget vitt framkannande. Var är fläcken av sötma? Tidvattendraget, stiltjen som lämpar sig för salutemperament. Sinnet halkade efter det rationella sinnet för hundrade, kanske tusen gången. Jag har inte hållit räkningen. En andra front öppnades och alla blev räddade, som förblandade slutet med början.